Och jag raj. Vi har klarat oss så här långt, så här bra. Och reitti selv. Och nu, vad heter det? Fan, den här videon förstås på YouTube ännu ikväll. Roy the Captain. Ja, nu har vi klarat det här bra nu. Vi har ju fler som navigerar. Henka Chalim bland annat sitter och ser lite bekymrad ut. Precis. Och där har vi det där Jaakko med glodanmässa. Hej hej. Hej hej Jaakko. Ota se musta vähän tuota käännettä näin päin, niin ota kiinni tuon. Jaha, här har vi då kapteen Finnilä. No ane faana nämä fiffis on tuon panna. Mä oon katselija Limmo. Ota tuosta Evinruudesta. Tästä vähän kiinni.